Regatta.nu har hamnat här vid Gardasjön. Och om vi sänker blicken lite så ser vi tre glada norrmän. Vad heter ni? Börja med dig. Oh, Petter Fjellstad. Petter Fjellstad, va? Eivind Melleby. Eivind, det var låter bekant. Ja, Aril Holt. Aril Holt, ja. Vad har ni lyckats med denna helgen? Nej, vi har väl lyckats med det mesta, vill jag säga. Vi har en nästan flawless serie, så det har gått fint. Vart bra segling i CB66 här på Gardan, en sån, vad kallade det, European Sailing League Trials. Ja. Ja. Och ni har vunnit alla race förutom två? Ja, jag tror det är 8 av 10. Vad har ni för erfarenhet när det gäller CB då, när ni kan segla så fort, så mycket? Ingenting. Det är första gången vi har varit i båten. Det är lite jobbigt att höra det här då. Ja. Jag har heller aldrig sejlt CB66, men jag har sett den på ett bilde en gång, tror jag kanske. Du har sett den, ja, men då förstår jag lite bättre. Men jag har sejlt lite Melges, så det är lite sån känt på hur man gör det. Ja. Så är det ju samma teorin uansett vad slags segelbåt man seglar. Likte det båten då? Ja, båten var väl helt okej. Är det morsom att segla? Ja, det var ju sån stor genake på den här, så det var ju lite kraft i det, så det gick ju unna det. Ja. Helt greit. Och så ni har ju lite expresserfarenhet också. Gick väl, var du med på norska mästerskapen? Nej, det var jag inte. Du var med? Nej. Men vi har seglat till Express några gånger. Nej, var Bergen var för långt. Jag trodde det var du som, eller dere som vant norska mästerskapen. Nej, jag vant mästarnas mäster i Norge här. I Express, ja. I Express. Okej, en sista spørsmål här då. Det gick väl ganska bra i OS också? OL? Ja, det gick ju okej det. Vi blev 4 i Star då. Ja, okej. Får vi se dere i Marstrand till Express-SM? Ja, vi har tänkt oss dit. Ska du med? Nej, det tror jag inte. Men du ska med? Ja, jag ska med. Okej, gratulerar och god tur hem. Tack för det. Tack. Lycka med dig.